Hej Johan! Jag hörde att du tackade nej till befordran. Hej Anna. Ja, det stämmer. Jag har funderat länge på det. Varför vill du inte ha den nya tjänsten? Det är många nya ansvar. Jag är lite tveksam. Men du är ju så duktig på ditt jobb. Tack, det är snällt sagt. Men jobbet innebär ju mycket resor. Resor? Vart skulle du behöva resa? Vanligtvis till Göteborg och Malmö. Och ibland till Norge. Jag vill helst inte vara borta från familjen så mycket. Det förstår jag. Familjetid är viktigt. Ja, och jag gillar att ha balans mellan jobb och fritid. Erbjuder de mer lön för tjänsten? Ja, lönen är bättre, men pengarna är inte allt för mig. Det är klokt tänkt. Många glömmer det ibland. Visste du att svenskar värderar fritid högt? Ja, jag läste om det. Work-life balance är viktigt här. För mig är det viktigt att hinna träna och umgås med vänner. Jag håller med. Jag tränar också regelbundet. Och ibland behöver man tid för att bara koppla av hemma. Så sant. Har du pratat med chefen om dina tankar? Ja, jag berättade allt för honom. Han förstod mig. Vad skönt. Det är bra när chefen lyssnar. Han sa att jag alltid kan ändra mig om jag vill senare. Det är snällt av honom. Det måste kännas bra för dig. Ja, något lugnare faktiskt. Kanske får du chansen igen i framtiden. Kanske, men just nu känns det rätt så här. Det viktigaste är ju att man själv trivs med livet. Precis. Vill du ha mer kaffe förresten? Ja, tack. En kopp till vore gott. Bra! Jag ska hämta en påtår åt oss. Tack Johan. Och tack för att du delade med dig. Hej Anna. Du tror inte vad som hände mig idag. Vad har hänt, Erik? Du ser lite stressad ut. Jag råkade låsa mig ute från min lägenhet. Åh, nej. Hur gick det till? Jag gick ut för att hämta posten och slog igen dörren. Sedan kom jag på att nycklarna låg kvar inne. Oj då. Det har faktiskt hänt mig också en gång. Verkligen? Vad gjorde du då? Jag fick ringa min granne som har en extra nyckel. Har du någon extra nyckel hos en vän? Nej, tyvärr. Jag har alltid nycklarna i fickan annars. Du har inte försökt ringa fastighetsvärden då? Jo, men han svarade inte. Kanske är han på semester. Det är verkligen otur. Det händer oftare än man tror. Ja, jag känner mig så klantig. Ja, det är typiskt. Tror du att en låsmed kan hjälpa dig? Kanske, men det är dyrt att anlita en låsmed i Stockholm. Visste du att svenskar ofta gömmer extra nyckeln på balkongen? Nej, det visste jag inte. Det måste vara ett svenskt knep.
Ja, men det är lite riskabelt tycker jag. Jag håller med. Jag får ha bättre koll på mina nycklar. Vill du vänta hos mig medan du funderar på en lösning? Tack, Anna. Det vore jättesnällt. Ingen fara. Det händer oss alla någon gång. Vill du ha te eller kaffe under tiden? Te vore jättebra. Tack! Inga problem. Vi kan ringa låsmeden om det behövs. Ja, det kanske är det bästa ändå. Kanske lär du dig en läxa av detta. Jag ska definitivt fixa en extra nyckel till dig. Bra idé. Då kan du alltid känna dig trygg. Tack, Anna. Du är en fantastisk vän. Såklart. Det är sånt vänner är till för. Hej Johan. Behöver du också kaffe efter det där mötet? Hej, Anna. Ja, verkligen. Mötet gick inte så bra, eller hur? Nej, vi var inte alls överens om planen för projektet. Jag håller med. Det var mycket diskussion och få beslut. Det känns som att alla har olika idéer om hur vi ska gå vidare. Ja, och stämningen var ganska spänd tycker jag. Tror du chefen är nöjd med resultatet? Nej, jag tror inte det. Hon såg ganska frustrerad ut. Vi behöver kanske prata mer i små grupper nästa gång. Det skulle nog hjälpa. Ibland är vi för många samtidigt. Är du också orolig inför vad som händer nu med projektet? Lite grann. Jag vill inte att vi tappar tempo. Ska vi försöka boka ett kort möte imorgon? Bara vi två. Ja, bra idé. Då kan vi förbereda något i gruppen. Vill du att jag skriver till de andra om våra förslag? Ja, tack. Det vore snällt. Jag tänker fokusera på tydliga steg och delmål. Bra, det uppskattas nog. Svenskar gillar tydliga planer. Visste du att fika är en viktig del av svensk kultur? Ja, det är sant. Bra att vi kan prata lugnt vid kaffet. Det känns alltid lite lättare att prata här än i mötet. Jag håller med. Kaffe och prat hjälper oss att förstå varandra. Vad vill du helst ändra på i projektplanen? Jag tycker att vi ska ha fler kortare delmoment. Bra idé. Jag kan lägga till det i vårt utkast. Tack. Behöver du hjälp med något inför imorgon? Nej, jag fixar det mesta. Men vi kan kolla tillsammans sen. Perfekt. Vill du träffas här vid kaffemaskinen igen? Gärna. Onsdag morgon vid 9 passar för mig. Då ses vi då. Ha en bra eftermiddag, Anna. Tack Johan, detsamma. Vi klarar det här tillsammans. Absolut. Ha en fortsatt fin dag. Tack, vi hörs imorgon. Hej då! Hej! Ursäkta, jag har ett problem med mitt tåg. Hej! Vad har hänt? Kan jag hjälpa dig? Mitt tåg till Göteborg blev precis inställt. Vad tråkigt att höra. Har du redan en biljett? Ja,
Här är min biljett. Vad ska jag göra nu? Låt mig titta i systemet. Ja, tåget är inställt. Vill du åka till Göteborg ändå? Ja, jag måste verkligen dit idag. Vi ordnar ofta ersättningsbuss när tåget är inställt. Finns det en buss till Göteborg snart? Ja, nästa ersättningsbuss avgår om 40 minuter. Bussen går från plattform 3, precis utanför. Behöver jag en ny biljett för bussen? Nej, din tågbiljett gäller också på ersättningsbussen. Hur lång tid tar bussresan till Göteborg? Det tar ungefär 3 timmar med buss idag. Oj, det är längre än tåget. Får jag någon kompensation? Ja, du kan begära återbetalning eller ersättning. Hur gör jag det? Du kan ansöka på vår hemsida eller här i kassan. Kan du hjälpa mig med det nu? Självklart. Får jag ditt namn och din biljett igen? Ja, jag heter Erik Nilsson. Här är biljetten. Tack, Erik. Jag börjar fylla i ansökan direkt. Du får pengarna tillbaka inom 7 dagar. Det var snällt. Tack. Går bussen direkt? Ja, det är en direktbuss till Göteborg idag. Vad skönt. Så jag hinner nog ändå i tid. Hoppas det. Bussresor är vanliga vid tågstopp i Sverige. Har du varit i Göteborg förut? Ja, några gånger. Jag gillar Liseberg och Avenyn. De är populära platser. Ha en bra resa nu, Erik. Tack så mycket för hjälpen. Hej då! Hej, Erik. Hur går det med ditt företag idag? Hej Anna. Det är svårt ibland. Särskilt med kunder. Ja, att hitta nya kunder tar ju mycket tid. Jag försöker använda sociala medier för att synas mer. Bra idé. Jag har försökt med Facebook, men det är tufft. Många företag i Stockholm konkurrerar om samma kunder. Precis. Det är lätt att känna sig liten mot stora företag. Jag pratade med min bror i Uppsala. Han har samma problem. Har du fått stöd från banken för finansiering? Nej, banken sa att jag behöver fler kunder först. Därför söker jag investeringar från andra småföretag. Smart. Själv sökte jag ett bidrag från kommunen. Ibland kan man få startkapital till innovation. Visste du att Sverige är känt för många startups? Ja, Spotify och Klarna kommer härifrån. Det är häftigt. Men de hade också utmaningar i början. Exakt. Det känns tröstande att höra. Har du anställt någon till ditt företag än? Inte än. Det kostar ganska mycket med anställda. Men jag har hjälp av en vän ibland. Jag funderar också på rekrytering, men är lite nervös. Det är mycket ansvar att vara chef. Verkligen. Men det är också kul att skapa något eget.
Vi lär oss mycket varje dag. Ja, och coworkingplatser som denna är bra för nätverk. Man kan alltid prata med andra entreprenörer här. Jag håller med. Här får man idéer och inspiration. Vi kanske borde samarbeta på ett projekt. Det låter spännande. Vad tänker du på? Kanske en workshop om att hitta nya kunder? Bra idé! Vi kan bjuda in andra från kontoret också. Tillsammans kan vi dela erfarenheter och tips. Perfekt. Det gör allt lite lättare och roligare. Hej Erik! Du ser så glad ut idag. Vad har hänt? Hej Sofia! Jag var på mitt första loppis i morse. Verkligen! Berätta, var det roligt? Ja, det var spännande. Jag gick upp väldigt tidigt. Vi fick vara där redan vid 6 på morgonen. Oj, så tidigt! Var loppisen någonstans? Det var på torget i Sundbyberg. Många hade bord där. Vad sålde du? Hittade du några fynd? Jag sålde gamla böcker, leksaker och ett pussel. Många gillade mina barndomsleksaker mest. Hur mycket kostade ett pussel? Jag tog bara 20 kronor för pusslet. Bra pris! Fick du sålt mycket? Ja, nästan allt. Folk gillar verkligen billiga saker. Kände du någon på loppisen? Ja, min granne Linda sålde också där. Köpte du något själv? En gammal LP-skiva för bara 15 kronor. Vilken skiva? Något du gillar? Ja, ABBA. Det kändes väldigt svenskt. Så kul! Loppisar, det är en svensk tradition. Jag hörde att det är vanligt i hela landet. Absolut! Särskilt på sommaren har ju många loppis. Alla var så vänliga. Vi pratade massor. En dam berättade om sitt favoritfynd. En gammal klocka. Fick du några tips för nästa gång? Ja. Att ha växel och skyltar med priser hjälper mycket. Bra tips. Ska du göra det nästa helg igen? Kanske. Jag har fler saker i källan faktiskt. Jag vill också prova någon gång. Kan du visa mig? Självklart. Vi kan stå tillsammans nästa gång. Tack! Kanske jag hittar något roligt också. Det gör du säkert. Och vi får prata med nya människor. Låter perfekt. Nästa vecka, då kör vi. Hej! Jag skulle vilja köpa lite ost, tack. Hej! Självklart. Vilken sorts ost letar du efter? Jag vet inte riktigt. Vad kan du rekommendera? Vi har god svensk prästost. Den är ganska mild. Prästost? Jag har hört om den men aldrig smakat. Vill du provsmaka en liten bit först? Gärna. Det vore toppen. Okej, här får du en liten bit prästost.
Den var god. Har ni någon starkare ost? Ja, Västerbottensost är lite starkare och smakrik. Västerbottensost? Det låter spännande. Det är en svensk klassiker. Från Västerbotten. Jag tar gärna en bit av den också. Varsågod, smaka. Oj, den har mycket smak. Jag gillar den. Många äter den på knäckebröd eller i paj. Vi har ofta ost hemma i Malmö, men inte så här många sorter. Supermarknaderna här har verkligen mycket att välja på. Säljer ni även fransk ost här? Ja, visst. Vi har till exempel brie och camembert. Jag skulle vilja ha en liten bit brie också. Självklart. Hur mycket brie vill du ha? Ungefär 200 gram, tack. Okej, jag skär upp det åt dig. Tack så mycket. Kan jag få lite tips om lagring av ost? Absolut. Ost förvaras bäst svalt och täckt. Starkt luktande ostar, de bör helst ligga i en egen ask. Tack för tipset. Jag visste inte det. Ingen fara. Gillar du att laga mat med ost? Ja, jag brukar göra lasagne och gratäng hemma. Då passar prästost eller västerbottensost väldigt bra. Perfekt. Då tar jag båda. Tack för hjälpen. Tack själv. Ha en trevlig dag och smaklig måltid. Hej Anna! Ser att du har hjälm och handskar här. Hur gick ridturen? Hej pappa! Det var jätteroligt. Min allra första gång på en häst. Berätta mer. Var var ni någonstans? Vi red utanför Uppsala på en liten gård som heter Lilla Ängen. Det låter mysigt. Hur lång var ridturen? Vi red i nästan en timme. Tiden gick förvånansvärt fort. Var det dyrt då? Vad kostade det? Det kostade 300 kronor inklusive utrustning. Det verkar rimligt. Var du nervös innan? Ja, lite grann. Alltså, hästar är stora djur. Men instruktören, Maria, hon var väldigt snäll och hjälpsam. Vad hette din häst? Han hette Balder. Han var brun och väldigt lugn. Fick du rida själv eller i grupp? Vi var 4 personer i gruppen, med en ledare. Det var kul att prata med de andra också. Hur kändes det att sitta på en häst? Först kändes det högt uppe, nästan lite läskigt. Efter en stund kändes det mycket säkrare. Gick ni bara på stigar eller galopperade ni? Vi började lugnt, sen travade vi lite. Ingen galoppen. Det är bra att börja försiktigt. Visste du att det finns fler hästar än människor på Island? Ja, Islands hästar är berömda för sina gångarter. Instruktören berättade också lite om svenska hästraser. Vilken ras var Balder?
Han var en nordsvensk brukshäst. Väldigt stark och snäll. Fick du mata honom efteråt? Ja, jag fick ge honom äpplen. Han gillade det verkligen. Vad roligt! Tänker du rida mer i framtiden? Ja, jag vill gärna prova igen. Kanske på en annan gård nästa gång. Det tycker jag låter som en bra idé, Anna. Tack, pappa. Jag kan visa bilder från turen sen. Gärna. Jag ser fram emot att se dem. Titta på alla färgglada fiskar, Anna. Ja, Erik. Det är så vackert här. Jag älskar akvarier. Vilken fisk tycker du är mest intressant? Jag gillar de blå fiskarna där borta. Vad med dig? De röda med stora fenor är fina. Vet du vad de heter? Nej, men vi kan läsa skylten. Den står där. Det är en siamesisk kampfisk. Intressant namn. De ser verkligen speciella ut. Ser du bläckfisken där? Ja, den rör sig så långsamt. Nästan som att den dansar. Visste du att bläckfiskar har 3 hjärtan? Nej, det visste jag inte. Naturen är fascinerande. Titta! Barnen där borta pekar på sjöhästarna. De är så små. Jag trodde de var större. Sjöhästar är faktiskt ofta bara några centimeter långa. Det är svårt att tro när man ser bilder i böcker. Vi borde ta ett foto framför det stora akvariet. Bra idé. Det ser ut som en undervattensskog där. Jag älskar de höga gröna växterna mellan fiskarna. Det ser lugnande ut. Skulle vara fint hemma. Ja, men jag tror inte vi kan ha sånt stort akvarium. Sant. Det kräver nog mycket arbete och tid. Titta på maneterna. De lyser nästan i mörkret. Maneter är vackra, men kan vara farliga. Visste du det? Ja, vissa sorter i Australien är mycket giftiga. Tur att vi bara ser dem bakom glas här. Jag tycker om att se alla färger och former på fiskarna. Det är som konst, fast levande. Har du haft ett akvarium när du var liten? Ja, men bara med guldfiskar. Du då? Aldrig. Men jag ville alltid ha ett. Kanske kan vi skaffa ett litet tillsammans en dag. Ja, det vore mysigt. Men bara om du matar dem, ibland. Hej! Jag vill gärna hyra ett par skidor idag. Hej! Självklart. Är det första gången du åker skidor? Nej, jag har åkt några gånger innan. Jag heter Erik. Trevligt att träffas, Erik. Jag heter Anna. Vilken skostorlek har du? Jag har storlek 43 i skor. Okej. Vilken längd har du? Jag är 1,84 meter lång. Bra. Då väljer vi passande skidor. Åker du helst längdskidor eller alpint?
Jag föredrar alpint. Det är roligare för mig. Bra val. Vill du ha stavar till? Ja, tack. Det behöver jag. Hur hög vill du ha stavarna? Jag brukar vilja ha dem i axelhöjd. Det fixar jag. Använder du hjälm också? Ja, det känns säkrare så. Det är smart. Visste du att Vasaloppet är i Dalarna? Ja, det är det stora längdskidloppet. Precis. Många svenskar älskar vintersport. Det märks verkligen här i stugan. Så mysigt. Vi har öppet varje dag, hela vintern. Perfekt. Då kan jag komma tillbaka imorgon kanske. Självklart. Du är alltid välkommen. Behöver du varmare kläder? Eller handskar? Jag har tjock jacka, men saknar bra vantar. Vi hyr ut vantar också. Vill du prova ett par? Ja, gärna. Mina händer fryser lätt. Här är ett par varma vantar. Prova dem. De passar perfekt. Tack så mycket. Varsågod. Har du egen liftkort? Nej, behöver jag köpa det här? Ja, det kan du göra i receptionen bredvid. Tack för hjälpen, Anna. Vi kanske ses i backen. Det hoppas jag. Ha en härlig dag i snön, Erik.